Tjenare, tjenare fan. Tjenare, tjenare. Njuktan igen. Det är fina grejer. Ska vi använda något annat vapen? Nu har vi använt AK2 matcher. Ska vi använda något annat kul som vi skulle använda? Vi skulle ju använda... Vi skulle få lite kiss med Galilen, så den kan vi använda. Den kan vi använda. Eller nej, vi kör lite, vi gör lite spontant. Vi kör MPL. Den här banan är rätt liten och MPL är rätt bra på kort håll. Go! Ja då! Nej, jag dog! Ja, vi fick en kill. Med jävla hela allihopa är inne fan. De är där uppe. Men det är ni ju. Vad är de? Jag gissar på att de kommer här bakom oss. Nej, ingen här. Där var en. Vad är de, Jakob? Jag springer kring som en jävla idiot. Fan, jag hittar ingen. De är uppe. Nu är de på andra sidan. Titta fram med ditt lilla huvud då. Nej, då får jag springa fram då. Helt unga till vinna faktiskt. Hade du tänkt det? Vet du vad jag säger då? Nej. Det säger... Nej, där har du shoppen. Jajamän. Helvete, vad som lossnar. Men vi springer kring och köttar lite till. Ja, men han knifade mig när han var i second chance, den lille skitungen. Ja, vi tar shoppingarna. Nej. 14-5 har du kan vinna. Kom igen nu, Jakob. Det är inte lätt. Nej. Alla sprang in i huset. Där är två. Jalla, vi fick 10 000 XP för kills med shoppingen. Och nu blir det quad. Nej, det blir det inte. Satan har skjutit ner mig. Nej. Ah, han skjuter ner mig. Nej, han fick inte mig. Nej, han fick inte mig. Den låter fortfarande. Helvete, Lasse Olof, säger jag. Var spanar de? Längst bak. Ja! Ja, och så... Oj, 1500 kills för vi fick killcam med shoppingen, tror jag. Level 40. Vågen. Nej, det var att ha din killcam 5 gånger. Fan, jag har jajamän. 16422 XP. Inget att plaga på. 29-2. Jaha. Det gick bra. Ja, det gick bra. Ja, vi får väl låta Jakob vinna en gång då. Jag tycker jag. Ja. Nej, det känns förnedrande. Jag får slita för dem. Ja, du får slita så in i hel. Big Free Rider. Och kolla på han. Vad heter han? Big Free Rider. Ja, han bra eller? Alltså, får du inte visa för dina sociala. Nej, det var inget. Nej, det var ingenting. Ja, vi ses nästa gång. Ha det bra. Hej.